Heiko heter jag. Jag är en av Bulten Bike. Vi finns i Karlstad, men vi säljer cyklar i hela Sverige, bland annat här i Stockholm. Idag är vi på lastcykelmässan och så har vi tagit med ett par cyklar hit. Lite urval av cyklarna som vi säljer ganska mycket av och som är populära. Här framme har vi en Urban Arrow, en med låda fram, tvåhjuling. Ganska populär bland barnfamiljer framför allt. Det som är kännetecken för den är egentligen användarvänlighet. Den här cykeln ska bara fungera. Elcykel såklart. En annan cykel som vi har tagit med är en trehjuling, en helt ny modell. Den heter så mycket som Black Iron Horse. Cykeln är väldigt nytt, är delvis gjort av recyclingmaterial. Ramarna är svetsat i Danmark och framöver ska den produceras i Ukraina. Deras första cykel som har styrning under framhjulen. Fördelen med det är att tyngdpunkten på lådan stannar alltid i mitten av cykeln. Så bland trehjulingar är det en av de mest stabila. Det som vi upplever som en väldigt populär modell eller koncept överhuvudtaget är longtails, alltså cyklar med lång svans kan man egentligen säga. Och det är just det här modellet som är ganska kompakt. Det går in i de flesta cykelförråd. Det går också ställa upprätt om det ska in i en hiss eller i en trång passage. Och sen är det så att den är gjort att vara kompakt men samtidigt kan ha med två barn i olika åldrar också. Sen har just den här tillverkaren lyssnar väldigt mycket på sina kunder för de har hört den här cykeln är för stor ibland. Så då har de ganska nyligen tagit fram en mindre version av den, extremt låg insteg och sån liten tillbehör som här för hunden eller för gosedjur som ska med. Sista cykeln vi har med idag är en Veloe. Den här görs i Italien helt och hållet. Liten sympatisk firma som också kommer ut med ganska många versioner samtidigt. Men här har vi verkligen en kompromiss av allt. Cykeln har nästan samma dimensioner som en standardcykel. Men återigen, du kan ta med en eller två barn. Den beter sig som en vanlig cykel som man är van vid och har stark motor nu också för att kunna även klara Stockholms backar.